Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja Jens, känslan att stå här i Stadsparken första gången för egen del? Ja, det är fantastiskt att få uppleva det här. Det trodde man inte, så att grymt roligt att se den all uppskattning tjejerna får. Och det firande som var på hallen i måndags och även inför herrarnas kvartsfinal i onsdags, det måste ha värmt. Ja men absolut, det var jätteroligt att få en uppskattning. Ja men vi hade en trevlig tillställning där på måndag och sen få gå ut på isen där tjejerna fick gå ut och ta publikens jubel där på ishallen. Så att det värmer verkligen hjärtat. Med lite perspektiv, hur ser du tillbaks på det här SM-guldet som ni har knipit? Otroligt stolt. Nu är det första guldet man har vunnit när man var på juniorsidan och inte kunnat uppnått något på det sättet. Det är en fantastisk känsla att få avsluta säsongen med. Sen blev man ganska tom. Men om man börjar så här, ska jag gå igenom matchen och analysera den? Det kunde jag släppa. Det får vi ta nästa år eller i framtiden. Vad är du mest nöjd med under slutspelet och SM-finalen? Ja, det är sättet tjejerna går ihop och att vi gör det tillsammans. Och om vi tittar spelmässigt, ja, men som vi utför sista matchen med de omständigheterna vi har, så tycker jag vi går ut och genomför den på jättebra. Sen finns det detaljer i spelet, men det skiter jag i nu, utan nu gläds jag med guldet. Ni gick obesegrade genom slutspelet, men det satt ändå hårt åt i några matcher, speciellt mot Modo och Brynäs. Ja, det tycker jag. De står upp riktigt bra mot oss och gör det svårt för oss. Sätter en hög press på oss, men jag tycker vi hanterar och håller dem mycket på utsidan. Och varje byte går vi in och verkligen vill vinna. Det är riktigt kul. Vi har ju flera spelare som har gjort fantastiska resor. Jag kan nämna till exempel Pirti Järvi, Frida Axell, Tilde Sjödin och flera. Hur är det att jobba med dem? Ja, men de har ju också driv. Vi har ju en ganska stark grupp. Vi har tydliga roller i laget. Och tar man Jenna till exempel, som var lite längre ner i hierarkin inledningsvis av säsongen, men hon har verkligen nött på de här små detaljerna, tekniska detaljer, och vill lära sig, och det ser man verkligen hur utvecklingen har blivit för henne. Sen ja, men de andra, ja, men de har gjort en fantastisk resa. Det är ju det som man ser, de mer rutinerade spelarna som verkligen tar hand om de här yngre och driver på, och det är det som gör oss så framgångsrika. Och så fick ni klara utan Hirikoski i den avgörande matchen. Hur var det och hur mycket tror du att det betyder för gruppen att man fixade det ändå? Ja, oerhört mycket. Det var mycket omtumlande. Vi hade pratat om det sen efter matcherna och i den situationen, och att vi klarade att gå och genomföra den matchen på det sättet vi gör, det är oerhört stolt över tjejerna. Hur laddar man då om för att laget ska kunna knipa ytterligare ett guld eller i alla fall vara med och tävla om det kommande säsong? Ja, det är ju att de ska göra. Nu får de njuta och nu åker några till VM också. Så sen får de någon vecka där de får vila upp sig och släppa allt vad hockey heter. Sen börjar ny säsong och då är det bara att gnugga den och komma så förberedd som möjligt. För då är det här laget svårslaget. Tack så mycket, återigen grattis. Tack.